Nu ska vi ju till Östermalm. Ja, nu ska vi ju till Östermalm. Precis så. För nu ska Roger berätta om hummen på Östermalm. Mm. Är det bil eller ett djur? Det är ett djur faktiskt. Det var en morgon faktiskt. Jag och Polan skulle till ett jobb. Och så ringer det på telefonen. Från en kund som vi har satt kök hos. Mm. En vindsvåning ner mot Strandvägen. Mm. Och hon är i panik. Bara, Roger, kan du hjälpa mig? Du måste komma hit. Och jag bara, ja men vi är ganska nära. Så vi, då tänkte jag, ja men vad är det då? Är det ett, våran dvärghummer har rymt. Och jag bara, ja. Nej, vänta. Våran dvärghummer har rymt. Det är det ett sällskapsdjur här? Det stämmer. Vi har aldrig hört talas om. Såklart att man har en dvärghummer. Finns det en dvärghummer? jag ska inte fortsätta, förlåt. Ja, men så då kom vi dit. Och hon liksom, ni måste hjälpa mig, vi måste hitta den här liksom. Och den här är terrariet. Och den var ju bredvid köket såklart. Mm. Ja. Så då skruva loss kylskåp. Och det är ju så här stora med från 91. Så jag var tvungen att dra ut dem. Var det barnets dvärghummer? Eller vem sonens. Sonens dvärghummer. Var sonen på skolan? Ja. Tänkte på skolan och så här, ska vi berätta våra... Är det någon som har sällskapsdjur hemma? Ja. Säger fröken. Ska vi berätta? Då kom så här, någon har någon pekines och någon så här. Och sen bara, jag har en dvärghummer. Jag hade vandrade pinnar. Så han är i plugget och hon ringer i panik innan pojken kommer hem då, tänker jag. Ja, stämmer. Oj. Och vi... Ja, det var en sån här vanlig lägenhet. Så vi började lossa socklar och... Dra ut skåp och sen var jag tvungen att sätta tillbaks allting vart efter. Jakten var igång. Ja, det var full makaron där på den. Så, och de hade så här luden matta som var typ 10 cm långhårig. Liksom. Ja. Som satt fast eller som låg på? Ja, som låg, men den var ju kanske... Ja. Stor? Ja, såklart. Precis 10 gånger. Ja, jävlar. Och fick ligga på den där och gnossa igenom och lyfta på soffan och så fick knipa under och kolla om den hade jämt. Sak man måste göra som snickare. Exakt. Leta efter ett färg. Ja, vi hade en elektriker som dödade en råtta här som jobb i förra avsnittet. Här har vi en snickare som letar efter en dvärghummer. Ja, alltså, fortsätter jag. Den var ju ändå 300 kvadrat den här lägenheten. Ja, så just det. Det tog ju en stund och krypa igenom den och lyfta på alla möjliga byråer och prylar. Men vi lyckades till slut i hallen. Då var det Polan tyckte att, vad är det här liksom? Då var det grabbens jumpapåse öppnade och då låg den i en av dojerna där. Men han var ganska mör faktiskt. Hade den dött? Ja, för den hade ju, han hade ju gått någon kilometer i hans liv. Liksom. Ja, jag fattar. Så att, kokade ni skiten sen? Nej, vi gjorde en fin begravning. I den där mattan. Ja, rulla in den. Det är så mycket jag fick lära mig nu. Dvärghummer. Dvärghummer på Östermalm. Perfekt. Ja, det var väldigt roliga bilder. Ja, man får så mycket bilder i huvudet. Eller? Fakturerar du för det här? Ja. Jag har två man i jag skulle vilja se den. Två man i 5 timmar. Varför inte han dör hummer? Har du kvar den fakturan? Vad skrev du faktiskt? Ja, vi skrev faktiskt så. Vi skrev leta efter hummen. Nej, det finns inga sådana fakturer. Åh, vad jag skulle vilja se den. Har du kvar den? Har du kopia på det? Var länge sedan. Ja. Nej, det skulle vara så kul att ha en bild.